kompositörerna och textförfattarna har gjort så att de har spelat in sången på kassett och så har de skickat den till den orkester som de vill att ska framföra den här ikväll. De har alltså vid ett ganska tidigt skede fått veta vilka orkestrar som skulle ställa upp. Men sen är det så att det är medlemmarna i banden själva som har valt vilken låt de ska göra ikväll. Det är 10 juryer ute i landet som ska rösta, 150 personer sammanlagt. Och jag ska berätta om hur själva röstningen och hur juryn ser ut och sånt när vi kommer fram till dess. Hörrni, jag tycker egentligen att det är en ganska fantastisk kväll det här vi får vara med om. För när och hur ofta händer det att de absolut populäraste dansbanden i det här landet samlas på ett och samma ställe för att spela upp? Det är inte ofta. Det sker en gång om året just när HÄNT arrangerar den här tävlingen som ju vi kan säga är ett alternativ till Melodifestivalen. Nu ska ni få följa med mig på en liten promenad här ner ifrån scenen ner till golvet här där det är dukade bord för vissa speciellt utvalda skulle jag säga. Det här är ju en meloditävling så här sitter nämligen de som har gjort de här låtarna som vi ska få höra ikväll. Dock vet jag inte om Mike Johansson som sitter här som är från Skutse. Skickade du in en låt i år? Ja, det gjorde jag. Men det gick liksom inte vägen? Det gick inte bra. Men när detta hände att HÄNT var med och arrangerade den allra första tävlingen för 3 år sedan, då var du sannoliken med? Jajamensan. Berätta. Ja, då vann Vikingarna med den låt som jag hade gjort tillsammans med Erik Skog. Och det var? En vissnad blomma. Och ni två är pensionärer? Ja, det är vi. Det visar ju bara på det att det är inte bara de här som ofta och kan och har varit med förr som vinner, utan även sådana som ni. Ja. Det är roligt. Det tycker vi om sådana tävlingar. Det är jättekul. Det är jättekul. Var är Erik nu? Han är sjuk, tyvärr. Ja. Han är hemma. Vi skickar en hälsning till honom då. Ja, och så är det då dags att presentera den första låten och första bandet. Vi ska få höra Kristina Lindbergs orkester sjunga och spela om en herre som heter Sören. Här går jag nu och väntar på dig Sören. Och dagarna de rusar fort förbi. När kommer du tillbaka till mig Sören? Det enda som betyder något är vi. Och Sören, när kommer du? Sören, för jag ska bli din fru. Och Sören, dröjer du min Sören? Du sa ju att vår kärlek var så stor. Och magen min, den växer ju som Sören. De säger att vårt barn i magen bor. Sören, när kommer du? Ja, Sören, för jag ska bli din fru. Sören, jag frågar när. Sören, jag är så kär. Det snackas massa strunt om dig min Sören. De säger att du stulit dig en slant och stuckit med någon snygg blondin min Sören. Men du, jag vet att det är inte sant. Sören, när kommer du? Ja, Sören, för jag ska bli din fru. Sören, jag frågar när. För Sören, Sören, när kommer du? Ja, Sören, för jag ska bli din fru.
Lindbergs orkester. Och nu ska ni få veta vem det är som har gjort den låten. Han sitter bredvid mig här och heter Ulf Nordqvist. Ja, de klappade ordentligt här i publiken. Känns skönt, va? Ja, det känns jätteskönt. Du har varit med för Ulf, fast många kanske inte känner dig så väl. Nej, jag har varit med, jag antar att du tänker på framförallt då Kasobar 85, när Dra dit peppan var med Sten. Där vann vi ju, och där var också melodi nummer ett, lustigt nog. Så det var det, så det var ett gott omen kan man säga. Ja, ja. Vi vet inte vad som har hänt det här. Men du hoppas naturligtvis på en seger också här såklart. Men den på Irland, för det var där det var. Ja. Den gav mer smak, förstår jag. Ja, självklart. Det var ju jättekul. Vilken upplevelse. Blev den populär ute i Europa också? Ja, jag fick faktiskt så sent som nu i början på den här veckan fick jag en massa norska och danska inspelningar av den. Där de har då stoppat in en massa norska och danska städer i texten. Så det var jättekul. Så att, i varje fall i Norden har det blivit en jättestor hit. Ser du? Och sen har du varit med i den här svenska uttagningen till Melodifestivalen också med några låtar, vet jag. Ja, 88 med Billy Gesson, Måndag i mitt liv. Måndag i ditt liv. Att skriva låtar, det är ditt liv, Ulf? Ja, det är ju jättekul och det är det jag pysslar med och vill pyssla med. Så det är jättekul. Du är synskadad. Ja. Har en förening eller ett sällskap som du jobbar med. Ja. Ja, jag har musikaler och sånt där. Ja, precis. Jag har jobbat en del i Unga synskadade då, som är en förening för synskadade ungdomar. Mm. Det är kul förstås. Ja, det är jättekul. Mm. Lycka till i fortsättningen. Nu ska vi ta och lyssna på melodi nummer två. Nu är det dags för Stefan Borgs orkester och låten Jag ska vårda ditt minne. Av blommor jag vandrar, ibland dofter och minnen från förr. I detta våta gräset om kvällen vill jag glänta lätt på minnets dörr. Vi var unga och fyllda av kärlek, inga mål på vår himmel det fanns. Vi tog för oss utav livets goda, och du log mot mig i solens glans. Jag ska vårda ditt minne från ungdomens dag, i ett hjärta av renaste guld. Lägga kinden mot gräset och vänta som förr, där jag gläntar lätt på minnets dörr. Som försvinner när solen når fram. Dina minnen, de finns runt omkring mig, och snart är jag åter i din famn. Jag ska vårda ditt minne från ungdomens dag, i ett hjärta av renaste guld. Lägga kinden mot gräset och vänta som förr, där jag gläntar lätt på minnets dörr. Jag ska vårda ditt minne från ungdomens dag, i ett hjärta av renaste guld. Lägga kinden mot gräset och vänta som förr, när jag gläntar lätt på minnets dörr. Stefan Borg.
orkester och jag ska vårda ditt minne. Och den låten har skrivits av Rosmarie Stråle som sitter bredvid mig här. Ja, jag ska säga grattis till dig till en låt som du har vunnit med i den här tävlingen tidigare. Ja. Det var ett tag sedan då. Ja, det är i förfjol. Ja. Och vilken låt var det då? Till mitt eget blå Hawaii. Tror du att de kommer ihåg den låten, de som sitter där? Ja, vi får fråga dem om de kommer ihåg den. Kommer ni ihåg den? Ja! Och då vet alla, det var vikingarna som sjöng den låten. Jajamensan. Du är flitig låtskrivare, Rosmarie. Ja, ja. Det rullar på ganska bra just nu. Ja, det gör det. En glad själ är du också. Jo, jag försöker vara glad. Ja, en glad skit. Glad skit, ja. Kommer från Dalsland. Ja, det gör jag. Ja. Har du egen orkester? Eller jag vet att du har sjungit i alla fall i band förut. Ja, nej, det har jag inte. Jag bara hoppar in så det ibland. Ja, de ringer efter mig då. Men vi får väl se. Ja, vad gör du annars? Jag jobbar inom åldringsvården. Ja, sköterska. Nej, biträde. Biträde, ja. I Dals Långe, heter ja, det va? Ja, i Billingsfors. Det ligger i närheten. Ja, ja. Mm. Och den här låten som du har gjort här, vad ska vi säga om den? Ja, den ser du. Den, ja. Den sitter långt inne den. Ja, det gör den. Jo, det gör den, ser du. Hur kommer den till då? Den är väldigt kär. Ja. Det gör den. Ja, det vet jag inte om jag vill berätta en gång, för det är så personligt. Ja. För allt jag skriver är väldigt personligt, va? Utan det får folk tänka sig själva. Ja, då gör vi det. Ja, precis. Ja. Under tiden så ska jag gå över och nu berätta att vi är klara för melodi nummer 3. Den heter En sån underbar natt och framförs av Mats Blads. När jag kom hem från jobbet idag, ja, det skulle bli en ovanlig dag. Tack för att livet känns så bra. Nå, det är på gång redan ikväll. Jag byter om och känner mig så sensuell. Tack för att livet känns så bra. När mörkret faller, då går jag ut. Neonljuset är mitt attribut. Och dan, dan, du blir danskratt på höga vatt. Och en sån underbar natt vill du bli. Det var länge sedan då. En sån underbar natt. Det är stämning här nere på stan. Och jag har gått och väntat hela dagen. Jag träffar dig där. Och jag fick myror i min kropp. Jag svär Nog är det så att jag blev kär. Det känns så svårt att jämt säga nej. Nog är det skönt att kunna säga jag gillar dig. Vem vet, du kanske faller för mig. När mörkret faller, då går jag ut. Neonljuset är mitt attribut. Och dan, dan, du blir danska. Och höga vatt, och en sån underbar natt vill du bli min vän. Det var länge sedan då. En sån underbar natt. Det är stämning här ner på stan. Och jag har gått och väntat hela dagen. Sån underbar natt, ja, med Mats Blads. Och nu, mina vänner, har faktiskt en liten smärre bomb detonerat i dansbandsvärlden.
Vem var det som sjöng? Jo, Paul Sahlin. Och det är man ju inte van vid att du gör just till Mats Blads orkester. Då måste vi fråga oss, vad är detta för någonting? Ja, det är så att vi ska börja jobba ihop. Och idag var det premiär för det. Sen så kommer jag att med Mats Blads inom kort också börja jobba ute. Ser man på det? Har ni lyckats hålla hemligt? Ja, men man måste ju försöka, vet du, hålla spänningen vid liv lite grann och komma med små saker som dyker upp då och då som är, ja, en liten kupp, vet du. Hörru du, det låter intressant. Varför har du tagit det här steget? Du sjöng väl till Säves orkester? Ja, men det är ju så att vi hittar ju en form så som vi ville jobba och tyckte vi passade ihop, och Säves kanske ville jobba lite försiktigare, och du vet, jag är lite tokig, jag vill jobba hur mycket som möjligt. Lite försiktigare, vad menar du med det? Ja, de vill jobba lite mindre, alltså inte spela så mycket varje månad. Så. Du gillar att åka ut och turnera och jobba på det viset? Ja, jag trivs med det, jag tycker det är underbart, och vi har så fin buss och man sover så gott och äter så fint, så att det är härligt. Annars är du mest känd som låtskrivare, och vi måste väl dra upp din låt också naturligtvis i det här sammanhanget. Ja, den här menar du? Nej, den andra. Ja, jag har skrivit en till, ja. Nej, det är inte den tredje, då, säga. Den du vann med förra året, tänkte jag. Ja, du menar så. Det är ju den här Höga berg, djupa hav. Precis, som vi hörde allra först i början. Det är alltså så att du är lyckosam i den här genren, har vi förstått. Och vad gjorde du av de där 10 000 kronorna du fick förra året? Jag måste berätta det. Det måste du inte. Men ja. Ja, jag köpte mig en liten dator bland annat som jag ska utveckla låtarna lite mer på. Ja. Du jobbar alltså med datorn och skriver låtar? Ja, det så är det numera. Det är nog många som gör det idag. Ja, jag lever ju kvar i en annan gammal värld, ja, naturligtvis. Men så går det till, nu får vi veta det. Och vet du, nästa artist, hon kommer väl ifrån dina trakter, gör inte det? Ja, Lisbeth, hon är en underbar tjej från Vänersborg. Och du är från Trollhättan? Ja. Det är nästan samma sak. En mil mellan oss, vi kan åka oss. Ja, hon bor inte i Vänersborg längre, nej, så är det. Hon har flyttat till Skåne, tror jag. Ja. Lisbeth Jagerdals orkester står på tur. Ja, inte hon, hennes orkester, utan Pols heter ju gänget hon jobbar med. Men hon sjunger i alla fall nu en låt som heter Som en stormvind. Till verklighet för mig. Så en stor.
Lisbeth Jagerdal med Pools, just det, så heter det här bandet. Och som en stormvind heter låten. Fångad av en stormvind, Lasse, en annan känd sång. Och du ligger nära här nu med Som en stormvind. Populärt med stormvindar. Stormvind är populärt. Det är väl Pling som ligger närmare än jag kanske, eftersom Ingela Pling har skrivit texten. Jättebra text, men det är ju sådär att titlar stämmer ibland. De ligger så här. Det finns många låtar som heter samma namn, man säger så. Mm. Nu är inte Ingela här, men du är här som har gjort musiken. Och ni är ju verkligen ett radapar, Ingela och du. Och har varit det i många år. Hur började det samarbetet? Det började i slutet av 70-talet faktiskt, med melodifestivaler. Sen dess har vi trivs bra ihop och ja, du vet, så man hittar en motpol som idéer stämmer och man kan bolla idéer fram och tillbaka. Och Plinger dessutom en otroligt trivsam människa att jobba med, så att det känns bara bra. Du skriver nästan inga texter själv. Jo, ibland gör du det faktiskt. Men inte så ofta. Nej, jag får nog jobba väldigt hårt med mina egna texter. Jag har skrivit några cannelloni, macaroni och lite sånt där under år. Men hockeylåtar, nu tar vi dem och sådär, det har jag gjort. Men när det gäller då den här, så att säga, mer produktiva adelen, då tar jag hjälp av Pling. Du förtröttas inte i det här att skicka in bidrag till meloditävling i alla fall? Nej, det gör jag inte. Jag tycker det är kul. Jag har haft så otroligt roligt under Melodifestivalsåren, så att jag önskar att alla fick uppleva det. Det har varit fantastiska år och det känns lika kul varje gång. Man kan gott och väl tävla i musik. Ja, visst. Självklart. Visst. Det gör vi här. Och nu ska vi ta och lyssna till melodi nummer 4. Blir det väl? Eller 5 blir det. Den heter Tusen tack för alla dessa år och framförs av Sten och Stanley. Tusen tack för alla dessa år som vi haft och som vi får. Så många dagar av skratt och gråt, blir en kram och sen förlåt. Tusen tack min vän för kärleken, för den drömmen som blev sann. Nog är det underbart att veta att vi ännu har varann. Och lilla rara du som blev min fru, vi är så lyckliga tillsammans. Känslan lever kvar ännu, och nu vi njuter ut av livet, för vi vet vad vi vill ha av all den glädje som man måste ge och ta. Tusen tack för alla dessa år som vi haft och som vi får. Så många dagar av skratt och gråt, blir en kram och sen förlåt. Tusen tack min vän för kärleken, för den drömmen som blev sann. Nog är det underbart att veta att vi ännu har varann. Och kanske har det hänt att jag sårat dig, men aldrig vänt dig ryggen för någon annan. Sånt passar inte mig, för du är kvinnan som får hjärtat att slå volter än idag. Jag ska älska dig till mitt sista andetag. Min vän för kärleken, för den drömmen som blev sann. Nog är det underbart att
vi ännu har varann. Tusen tack för alla dessa år som vi haft och som vi får. Så många dagar av skratt och gråt blir en krav och sen förlåt. Tusen tack min vän för kärleken, för den drömmen som blev sann. Nog är det underbart att veta att vi ännu har varann. Ja, det är underbart att veta att vi ännu har varann. Tusen tack för alla dessa år, Sten och Stanley, och tack ska ni ha. Tusen tack för alla dessa år skulle man faktiskt kunna säga till dem också. Därför att de firar nästa år ett jubileum, nämligen 30 år i branschen, och det är väl inte illa det. Jaha, så småningom så ska vi nu få träffa ett Smålandsband. Annars är det faktiskt så att det är Värmlandsorkestrar som är dominerande i den här tävlingen. Inte mindre än 4 av banden kommer från Värmland, tätt följt av Skåne som har 3 orkestrar med. Och det är en skåning som i allra högsta grad är inblandad i den här låten som vi alldeles strax ska få höra. Och som alltså ska framföras av en Smålandsorkester som heter Leif Bloms. Och vill ni veta vad låten heter så är det Stopp, stanna upp. Behöver ro, vila en stund.
Stanna upp alltså med Leif Bloms var det. Så var det Mona Gustafsson som sjöng. Den där skåningen som jag pratade om, det var Christer Eriksson som sitter där, som är medlem av Lasse Stefans. Du har alltså gjort musiken till den här låten. I Lasse Stefans fick inte den. Nej, jag gjorde en annan låt jag själv. Så att... Som vi kommer att få höra sen. Ja, precis. Och du passar då på att ge även andra låtar till den här tävlingen. Men brukar du göra så för övrigt också? Det händer väl då att jag skriver några låtar till andra. Och det är många som ringer och skriver till dig och vill ha låtar. För du är ganska framgångsrik faktiskt. Det händer ju ibland att det blir så. Och du gör det? Ja, i den mån jag kan så. Nu har du valt i det här fallet med den här låten att samarbeta med Mikael Wendt och Christer Lund. Två proffs, framförallt med att skriva texter också. Precis, jag tyckte det var skoj att få testa något nytt här och då valde jag Micke och Christer Lund. Och Micke har jag på min högra sida här. Du har alltså tillsammans med Christer gjort den här texten. Och ert samarbete med Christer här, det är alltså helt nytt. Kommer det fortsätta? Ja, det är mycket möjligt. Det här är för mig något helt nytt för att sitta här och bara skriva text. Jag skriver ofta musik, men... Vi jobbar ju så tillsammans, jag och Christer Lund, att vi bollar saker fram och tillbaka mellan oss. Och då har vi gjort de sista två åren faktiskt alla texter där det står mitt eller Christers namn, så är vi båda inblandade. Och det är jättekul att få jobba ihop med Christer Eriksson i Lasse Stefans och att vara här och höra på de här bidragen. För det är ju så att alla de som står på scen och de flesta som har skrivit melodier är mina vänner. Det är jättekul att vara här. Vad roligt. Den här låten som ni alltså har gjort heter Stopp, stanna upp och det är precis vad vi ska göra en stund nu. Hents meloditävling 1991 är strax tillbaka, men stanna kvar så ska ni få lyssna på de resterande sex tävlingsmelodierna. Simons, ett av Sveriges populäraste dansband, åkte till Hawaii och spelade in sin skiva Saxhound 2. Här finns de mest kända dansanta Hawaii-melodierna Blue Hawaii, Aloha E och den omtalade låten En sång från Hawaii. Den lyckliga ön och flera av Yngve Stors populäraste låtar är dansmusik när den är som bäst. Du kan även beställa den svensktopps populära skivan Saxhound 1 med kända låtar som Lambada, Innan sommaren är kommen, In the Mood, Soliad och Spanska ögon. LP, CD eller musikkassett för bara 89 kronor. Endast postens avgifter tillkommer. Beställer du både Saxhound 1 och Saxhound 2 så bjuder vi på portot. Ring 08 24 93 00. 08 24 93 00. Känns meloditävling där 12 melodier framförs utav Sveriges absolut populäraste dansband. Jag tror inte att jag gör mig skyldig till någon partiskhet eller något liknande om jag säger att nästa orkester ligger väldigt bra till på denna popularitetsskala. Här är Vikingarna. Jag ska vandra alla vägar för att se var de tar slut. Jag ska pröva mina vingar från ett berg och sväva ut. Följ mig vid vindarna bär. Säg att du håller mig kär. Du ska vila som en fågel i min hand. Följ mig till vägarnas slut, där varje flod rinner ut. Låt oss gå där inga andra gått förut. Jag vill fånga alla drömmar för att skänka dem till dig. Jag vill lyssna till ditt hjärta när du ligger tryggt mot mig. Jag vill ge dig kärlekstecken, ge dig silver, ge dig guld, genom eld och genom vatten
för dina blåa ögons skull. Följ med dit vindarna bär, säg att du håller mig kär. Du ska vila som en fågel i min hand. Följ med till vägarna slut, där varje flod rinner ut. Låt oss gå där inga andra gått förut. Stenar och förvandla dem till guld. Genom eld och genom vatten, för dina blåa ögons skull. Genom eld och genom vatten, för dina blåa ögons skull. För dina blåa ögons skull heter alltså den här melodin som vikingarna framförde. Och vill ni nu träffa upphovsmännen bakom denna melodi så ska ni få göra det. De är två. Här har vi Johnny Thunqvist till vänster. Och Johnny, vem har gjort vad här? Ja, det är ungefär som Mikael Wendt sa här förut, att Kaj och jag, vi jobbar ihop så att vi gör nästan både musik och text samtidigt tillsammans. Men jag har huvudansvaret då för melodin och han för texterna, va? Är det så det? Då han, det är alltså då Kaj Svenling. Vilka är ni egentligen? Kan du berätta om er? Ja, vi är väl två gamla kompisar som har lirat på olika sätt genom åren. Vi träffades på 60-talet och vi har väl kanske inte gått direkt parallellt, men nu har vi hittat varandra i alla fall. Ja, hur gick det till? Har ni jobbat ihop i musikaliskt också, i orkester och sånt, eller? Ja, inte i orkester tillsammans, men på skilda håll alltså. Och först nu de senaste åren så har vi börjat jobba på det här viset ihop. Vad gör ni nu då? Jobbar ni bara med musik? Nej, det gör vi inte. Vi har våra yrken vid sidan av. Vad gör du? Jag jobbar med reklam. Ja, och vad gör Johnny? Ja, jag är musiklärare och studioägare. Så det är var någonstans? I Nyköping. Ja, det går bra också. Ja, hittills har gått bra för. Ja, det var alltså upphovsmännen till vikingarnas låt för dina blåa ögon. Och nu ska vi gå vidare till melodi nummer 8. Lite av din tid, lite av din kärlek heter den. Och nu ska vi lyssna till Thorleifs. Har aldrig gett mig löften, inte lovat mig någonting. Du har aldrig någonsin sagt att det är mig som du vill ha. Men från allra första gången blev jag fången i ditt skal. Likt en regn som aldrig tinar och som aldrig kan få ro. Om jag får lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Ett enda litet ord, ett ögonkast ibland, som säger att du ändå i dig har. Så länge du är här och finns i min närhet, det är bara dig som jag ser. Lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Jag lever med en lätt
älskad utav dig. Jag förstår så väl och vet att den nog aldrig kan bli mer. Om jag får lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Ett enda litet ord, ett ögonkast ibland, som säger att du ändå i dig har. Så länge du är här och finns i min närhet, det är bara dig som jag ser. Lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Om jag får lite av din tid, lite av din kärlek, det är bara dig som jag ser. Ett enda litet ord, ett ögonkast ibland, så önskar jag ingenting mer. Lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting av din tid, lite av din kärlek, var det vi hörde med Torleif. Och nu ska jag stjäla lite tid från Mona Gustafsson som har gjort den här låten till Torleif. Själv stod du och sjöng med Leif Bloms för en stund sedan. Ja, vi hade lämnat in två låtar till oss också, men vi hade vår interna omröstning och då kom min låt tvåa, så den kommer på andra sidan på skivan, så att den är med i alla fall. Och du tycker om grabbarna i Leif Bloms fortfarande? Ja, då har vi sams. Jaha, men det var väl skojigt att något annat band fick ta över den här låten då. Ja, det är jättekul. Det är fantastiskt. Jag är mycket glad för det. Ja, Mona, du är också ganska känd som låtskrivare. Men du började väl som vissångerska, om jag inte minns alldeles fel? Jo, det stämmer. Vi träffades någon gång på, ja, för 15 år sedan någon gång, ja, i Halmstad. Och då sjöng jag visor. Det gjorde du. Oh. Varför gick du över då till att sjunga med dansband då? Jag slapp göra mina högtalare själv. Ja, det kan ju vara positivt i sig, ja, för det var jobbigt, ja. Ja, det får man göra. Man jobbar själv, får man ordna allting själv. Man får prata, bära grejer, sjunga allt. Ja. Och sen är det roligt med dansbandsmusik också. Det är det. Men du kunde i annat fall ta hjälp av din pappa, för jag tror att ni jobbade ihop ett tag. Ja, det gjorde vi i början några år faktiskt. Men nu är han ju så pass gammal så att nu jobbar han inte med det mer. Nej, nu får du vara dig själv, men du är med Leif Blom, så varför har du valt just dem? Ja, jag tycker det är mitt bästa band. Ja. Lycka till även i fortsättning. Och nu ska vi ta och höra på nästa melodi och på nästa gäng. Och nu är det Lotta och Anders Engbergs orkester vi ska lyssna till. Och Lotta ska sjunga om mannen i sitt liv. Och det har vi ju förstått vem det är. Första stund när jag såg dig, hjärtat stod dit ett extra slag. I samma stund så märkte jag det tändes. Men
Lotta och Anders Engbergs orkester och Mannen i mitt liv. Jaha, då ska jag berätta att det är Monica Forsberg som har skrivit texten och att det är Peter Ås och Pedro Johansson som har gjort melodin. Grabbar, kom till mig här, är ni snälla. Så får jag prata med er liksom jag har gjort med de andra, så man kan få Pedro på den sidan och så har jag Peter här. Jaha, det här samarbetet med Monica, är det gammalt och vant eller? Jag tror det är första låten faktiskt som jag har jobbat ihop med henne. Eller vi har jobbat ihop med henne. Det är kul, det funkade faktiskt. Det var bingo med en gång. Det är kul. Ja, den här låten har ni alltså gjort rent musikaliskt båda två tillsammans. Hur jobbar man då? Ja, det kan ju vara någon som kommer med en idé. Och sen hjälper en annan till att fylla på de små hålen däremellan. Det var så den här låten. Peter hade de stora grova dragen och sen hjälpte jag till att sy ihop det hela med det. Och många låtar som jag har hört hittills har det svängt om. Ska du göra det? Ja, är det dagens melodi så att säga? Nej, det är väl både och. Lugna, snabba. Bara det är bra låtar. Bara det är bra låtar. Och det här är en bra låt? Ja, det tycker jag absolut. Jag tror ja, det att ni tycker det. Och Peter, det här samarbetet er emellan ska naturligtvis fortsätta nu när ni ändå är i samma gäng. Men det har ni inte varit så länge, va? Varit med i samma gäng? Ja, i samma orkester. Jo då, det är väl nästan 3-4 år nu. Det tycker jag är ganska länge. Ja, det är ju ganska lång tid, har du rätt i. Ja, men det är ingenting mot vad de här grabbarna som kommer härnäst har varit, förstår du. Men nu kommer nämligen Sven Ingvars. Och de ska framföra en låt som heter Två mörka ögon. Ett ljus i dina ögon, ett ljus som ännu lever kvar. Jag minns så väl den vackra drömmen, min vän. Vi möttes, det var som par, och jag fann kärleken. Två mörka ögon och leendet du gav mig, och ingenting var längre som förut. Den varma känsla som bor någonstans inom dig förändrade mitt liv på en minut. Två mörka ögon och kärlekslågor tändes, som värmde mig och lyste upp i mig. Den blick du gav mig, så underbar den kändes. Den sommaren för länge sedan, då jag fann kärleken. Det fanns en sång på dina läppar, en sång som ännu lever kvar. Jag minns så väl de vackra orden, min vän. Du lärde mig den sommar då jag fann kärleken. Två mörka ögon och leendet du gav mig, och ingenting var längre som förut. Den varma känsla som bor någonstans inom dig förändrade mitt liv på en minut. Två mörka ögon och kärlekslågor tändes, som värmde mig och lyste upp min väg. Den varma känsla som bor någonstans inom dig, den sommaren för länge sedan, då jag fann kärleken.
Sven-Ingvars och två mörka ögon. Ja, Peter och Pedro, de hade varit i samma orkester i 3 år. Sven-Erik Magnusson och Ingvar Karlsson, de har varit i 30. Och då frågar man sig, hur länge har Bert Månsson varit med i det? Ganska länge också, ett och samma gäng, va? Ja, inte i det här gänget som jag jobbar med för närvarande, men tidigare har jag varit med Ingmar Nordström i 20 år. Ganska prick. Och så har du lämnat dem av, ska man säga, naturliga skäl, inte bara för att Ingmar slutade? Nej, jag slutade med Ingmar för 5 år sedan och har skrivit musik mellan åren här. Och för några veckor sedan så behövde Thorleifs vikarie, och det, vi tyckte att det fungerade så bra så att jag blev ombedd att fortsätta, och det gör jag nu. Ja, 20 år med Ingmar Nordström, så sen tar man en liten paus och så börjar man om igen. Vad är det som driver den till detta? Ja, man kan inte leva utan det här livet. Alltså, det går inte. Alltså, det, så är det. Så enkelt är det. Ja, det var ett enkelt svar. Och då ska du få fortsätta att göra det. Och vi ska få fortsätta med att få höra Lasse Stefans i en låt som heter Hallå min sol. Jag är en solig liten ö. Ja, det var här vi båda fann varann. Ja, det var där vi knöt vårt kärleksband. En sol, en vacker himmelblå. En solvarm strand med gröna palmer på. Och fast det var för ganska länge sen, så finns det kvar i hjärtat länge än. Hallå min sol, nu är vi här igen. På en öde ö, adress visst in igen. Farväl till Sverige med himmel kall och grå. Vi är på väg. Du och jag. Se minst du havets sköna sång. Säg minst du när vi satt där natten lång. Och än idag kan jag höra när du sa att det är här med dig som jag vill vara. Hallå min sol, nu är vi här igen. På en öde ö, alldeles bäst in igen. Farväl till Sverige med himmel kall och grå. Vi är på väg till ett paradis för två. Hallå min sol, nu är vi här igen. På en öde ö, adress väst in igen. Farväl till Sverige med himmel kall och grå. Vi är på väg till ett paradis för två. Vi är på väg till ett paradis för två. Hallå min sol och Lasse Stefans orkester. På mina papper så står det att J.C. Eriksson har gjort både text och melodi här. Och då undrar man, vem är denne J.C. Eriksson? Jo, det är samma man som jag pratade med för en stund sedan och som var med i bandet här, Christer Eriksson. Och det är också han som ni vet som har det där fantastiska rekordet. Han som har gjort De sista ljuva åren, som Lasse Stefans tillsammans med Kristina Lindberg drabbade oss med varenda helg i inte mindre än 65 veckor på Svensktoppen. Jag tror att det är nästan ett oslagbart rekord. Osförut bäst naturligtvis. Men
Nu ska vi då gå från sol till mörker, för nästa låt heter nämligen Natten är varm och framförs av Kurt Hagers orkester. Ta mina händer, kom låt oss gå, vandra längs vägen, bara vi två. Solen har sänkt sig, timmen är sen, och jag vill bjuda dig till dans i månens sken. Natten är varm, natten är kort, vi dansar till solen går upp. Och drömmer oss bort du och jag, fångas av rytmerna tills det blir dag. Natten är varm, natten är kort, en dans innan mörker flyr bort. Följ mina steg och kryp in i min famn, i en dans när natten är varm. Lägg dina armar lätt om min hals, musiken har tystnat, det gör inget alls. I våra hjärtan finns det en sång, kom låt oss nynna den och dansa natten lång. Natten är varm, natten är kort, vi dansar till solen går upp. Och drömmer oss bort du och jag, fångas av rytmerna tills det blir dag. Natten är varm, natten är kort, en dans innan mörker flyr bort. För mina steg och kryp in i min famn, i en dans när natten är varm. Natten är varm, natten är kort, vi dansar till solen går av. Och glömmer oss bort du och jag, fångas av rytmerna tills det blir dag. Natten är varm, natten är kort, en dans innan mörker flyr bort. Följ mina steg och kryp in i min famn, i en dans när natten är varm. Hagers alltså, och Natten är varm, det var den 12:e och sista melodin. Och det är inte bara Paul Sahlin som har gjort två låtar till den här tävlingen, inte ens Christer Eriksson går ensam om detta tillsammans med Paul, utan också Kai Svenling och Johnny Tunqvist som just har skrivit det här bidraget. Det var alltså tävlingsmelodierna det. Vi ska alldeles strax ha omröstning och vi ska anropa de 10 juryerna ute i landet. Men medan vi kopplar upp ledningar och sånt så tittar vi på annat. Vi är strax tillbaka. Tävling, och nu är det den spännande omröstningen som väntar. Många, många har anmält sitt intresse och vill att sitta i den här juryn. Men det är bara 150 personer som har fått chansen. De är i åldrarna från 11 upp till 73 år och är placerade geografiskt i 10 olika områden. De här jurymedlemmarna, de har lyssnat på en inspelad kassett med låtarna på, och de har haft ganska gott om tid, vill jag lova. Och de poäng de har att fördela går till 6 melodier i följande skala: 2, 4, 6, 8, 10 och 12 poäng. Och nu vill jag gärna presentera mina medhjälpare här på scenen. Allra först Nina Riedel som står här och som är årets Hänt-flicka. Av Nina får vi då rösterna placerade som vi får ifrån juryerna. Och så har vi Sofia Sjölin som summerar ihop dem.
Och det är väl lika bra att vi redan på en gång anropar första juryn, jurygrupp nummer ett, som omfattar Västerbotten, Lappland och Norrbotten. Och ordförande är Leif Schulman. Hallå Leif. Hallå Kent. Så bra att du är med. Får vi höra vad du har för röster att avlämna till oss? Ja, 2 poäng har vi gett till melodi nummer 9. 2 poäng till melodi nummer 9, Mannen i mitt liv, ja. 4 poäng går till melodi nummer 4. 4 poäng till melodi nummer 4. 6 poäng, melodi nummer 12. 6 poäng till melodi nummer 12. 8 poäng, melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får 8 poäng. Och 10 poäng får melodi nummer 5. Nummer 5 får 10 poäng. Det var Sten och Stanleys låt det. Och full pott. Vilken full melodi? Pott, 12 poäng ger vi till melodi nummer 7. Melodi nummer 7, för dina blåa ögons skull, Vikingarna i täten efter första jurygruppen. Vi går vidare till jurygruppen nummer 2, som omfattar Medelpad, Jämtland, Härjedalen och Ångermanland. Och som ni märker så går vi alltså från norr till söder här. Och nu ska vi höra vad Tord Sköldekrans har att meddela från dessa landskap. Hej Ken. Hejsan. Våra poäng har fördelat sig som följer. 2 poäng har vi gett till melodi nummer 12. 2 poäng till melodi nummer 12. Natten är varm. Det är alltså Kurt Hagers som gjorde den och som får sina första poäng. 4 poäng till melodi nummer 2. Tvåan får 4 poäng. Jag ska vårda ditt minne, Stefan Borgs orkester, ja. 6 poäng, melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får 6 poäng. 8 poäng, melodi nummer 9. Nummer 9 får 8 poäng. Mannen i mitt liv med Lotta och Anders Engberg, ja. 10 poäng för melodi nummer 5. 10 poäng till melodi nummer 5. Tack. Till slut full pott, 12 poäng till melodi nummer 7. Aj, aj. Nummer 7 får än en gång full pott. För dina blåa ögons skull med Vikingarna. Det var ju en fantastisk start vill jag säga, och en klar ledning. Men det är faktiskt bara 4 poäng till tvåan som är. Tusen tack för alla dessa år med Sten och Stanley och Sten Nilsson. Värmlänningar i topp alltså. Okej, vi går vidare nu till jurygrupp nummer 3. Dalarna, Hälsingland och Gästrikland är det. Och Lena Strandberg, får vi höra vad du har för siffror att lämna. Hej Kent, här kommer våra poäng. 2 poäng till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 2 poäng och det var de första. 4 poäng, melodi nummer 8. 4 poäng till melodi nummer 8. 6 poäng till melodi nummer 6. Och 6 poäng till melodi nummer 6. Stopp, stanna upp med Leif Bloms. Vad det är? 8 poäng till melodi nummer 9. 8 poäng till melodi nummer 9, som ju ligger rätt så skapligt till med sina 18 poäng just nu. Och 10 poäng till melodi nummer 5. 10 poäng till melodi nummer 5, Sten och Stanley, som redan hade 20, nu upp i 30. Och då frågar vi oss, vem får full pott nu då? 12 poäng ger vi till melodi nummer 7. Oj! Ja, tala om rivstart för Vikingarna och för dina blåa ögons skull i täten nu efter det att 3 jurygrupper har röstat. Det är alltså 7 stycken kvar, så i och för sig kan mycket hända. Men nu går vi till alltså jurygrupp nummer 4. Närke, Västmanland och Uppland är det. Leif Schulman, finns du där? Ja, här finns här. Då ska vi se. Då har jurygrupp nummer 4 gett följande poäng. 2 poäng till melodi nummer 4. 2 poäng till 4:an som en stormvind. 4 poäng till melodi nummer 6. 4 poäng till stopp, stanna upp med Leif Bloms. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 till 5:an, det var Sten och Stanley det. 8 poäng till melodi nummer 7.
8 poäng till 7:an. Nu vart ingen full poängare för Vikingarna den här gången. 10 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng till melodi nummer 10. Två mörka ögon med Sven Ingvars. Och slutligen 12 poäng till melodi nummer 9. Nummer 9, Mannen i mitt liv med Lotta och Anders Engbergs orkester. Och efter 4 jurygrupper så kan vi då konstatera att Vikingarna leder för Sten och Stanley, och sen på tredje plats Lotta och Anders Engbergs orkester. Nu ska vi låta Stockholm få rösta som femte jurygrupp. Tord Sjöldegrans igen. Hej Kent. Stockholm ger 2 poäng till melodi nummer 4. 2 poäng till nummer 4 som en stormvind. 4 poäng till melodi nummer 11. 4 poäng till melodi nummer 11. Hallå min sol, som först nu fick poäng. Och jag kan väl också säga det att det finns en melodi som ännu inte har fått några. Men nu fick Lasse Stefans sina första 4 poäng. 6 poäng, melodi nummer 10. 6 poäng, melodi nummer 10, två mörka ögon med Sven Ingvars. 8 poäng, melodi nummer 7. 8 poäng, melodi nummer 7, Vikingarna, som inte heller denna gång fick full pott, så det kan ju bli riktigt spännande det här, men vi får höra vidare. 10 poäng för melodi nummer 9. 10 poäng till melodi nummer 9, Mannen i mitt liv. Och vår glada Stockholmsjury, de ger 12 poäng till melodi nummer 5. 12 poäng till melodi nummer 5. Tack för alla dessa år med Sten och Stanley. Och vad betyder det då? Jo, att Sten och Stanley har knappat in på Vikingarnas ledning. 52 poäng för Vikingarna och 4 under det för Sten och Stanley. 48. Ja, det kan bli en match det här, mina damer och herrar, sannerligen. Vi har avverkat hälften av rösterna nu. Vi går till jurygrupp nummer 6. Och det är Östergötland, Södermanland och Gotland som röstar nu. Lena Strandberg, får vi höra vad du har. Vi har röstat på följande sätt. 2 poäng till melodi nummer 8. 2 poäng till 8:an, lite av din tid, lite av din kärlek med Torleifs. Vad det är. 4 poäng till nummer 12. 4 till 12:an, Natten är varm med Kurt Hagers. 6 poäng till melodi nummer 9. 6 poäng till melodi nummer 9, ja, Mannen i mitt liv, Lotta och Anders Engberg. Och 8 poäng ger vi till melodi nummer 10. 8 poäng till 10:an, två mörka ögon. 10 poäng på melodi nummer 5. 10 poäng till 5:an, till Sten och Stanley alltså. Och 12 poäng till melodi nummer 7. Till Vikingarna, full pott igen. Och i det här läget är det alltså ganska klart att det är mellan 2 låtar det står. Tusen tack för alla dessa år, som den egentligen heter. Och för dina blåa ögons skull. Jomensan. Då ska vi höra med jurygruppen nummer 7 som representeras av Linda Marklund. Hej Linda, är du också med oss på tråden? Ja, det är jag, Kent. Hej på dig. Trevligt att höra. Ja, nu är vi rätt så nyfikna hur ni har röstat här på, ska vi säga, västsidan av Sverige. Om vi börjar med 2 poäng har vi ett till melodi nummer 10. Melodi nummer 10, två mörka ögon, får 2 poäng. 4 poäng till melodi nummer 4. 4 poäng till 4:an, som en stormvind med Lisbeth Jagdal, var väl det? Ja. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 poäng till 5:an. Sten och Stanley får bara inom citationstecken, får jag säga då. 6 poäng den här gången. 8 poäng, melodi nummer 9. 8 poäng till melodi nummer 9, Mannen i mitt liv. 10 poäng till melodi nummer 11. Jaha, ser man på. Det var väl de högsta poängen som Lasse Stefans med Hallå min sol har fått.
Och slutligen då full pott 12 poäng till melodi nummer 7. Till melodi nummer 7. Vikingarna drar nu ifrån dessutom och leder med 12 poäng före Sten och Stanleys. Tusen tack för alla dessa år. Linda Marklund var det, och Linda ska också nu avlämna röster just här ifrån Göteborg. Då börjar vi igen då med 2 poäng till melodi nummer 6. 2 poäng till sexan, det var Leif Blomsten. Stopp, stanna upp, ja. 4 poäng till melodi nummer 8. 4 poäng till Torleifs för lite av din tid, lite av din kärlek. 6 poäng till melodi nummer 10. 6 poäng till Sven Ingvars för 2 mörka ögon. 8 poäng till melodi nummer 11. 8 poäng till Hallå min sol med Lasse Stefans. 10 poäng till melodi nummer 5. 10 poäng till femman, Sten och Stanley. Och då 12 poäng till melodi nummer 7. Till melodi nummer 7. Jag behöver knappt upprepa att den heter För dina blåa ögons skull. Och detta alltså när bara 2 jurygrupper återstår. En ganska klar ledning alltså för vikingarna. Men det är inte slut än. Nej. Vi ska vända oss till 4 landskap, Halland, Småland, Öland och Blekinge. Och nu ska vi kontakta Lars Söderstjärna. Finns du med oss, Lars? Ja, hejsan. Fint, så trevligt. Och du vill ha oss 9 först, ja. Då är det melodi nummer 1, 2 poäng. Jaha, se där kom de i alla fall. Kristina Lindbergs orkester och Sören får i alla fall poäng. 2 stycken. Melodi nummer 9, 4 poäng. Melodi nummer 9, 4 poäng. Det var alltså Mannen i mitt liv det. Melodi nummer 12, 6 poäng. 12:an, Natten är varm med Kurt Hagers, får 6 poäng. Melodi nummer 11, 8 poäng. Nummer 11 får 8 poäng. Hallå min sol med Lasse Stefans, ja. Och melodi nummer 5, 10 poäng. Sten och Stanley får 10 poäng. Och då är vi ganska nyfikna på att få höra vilken låt får 12 då. Det får melodi nummer 7, 12 ja. Poäng. Full pott igen, för vilken gång i ordningen vet jag inte nu, men för dina blåa ögon skulle ha uppe i jämnt 100 poäng nu. Närmast följt ut av Sten och Stanley med 84. Och ja, mellan 100 poäng och 84 är det alltså 16. Så vi går vidare i alla fall, skulle jag vilja säga. Till sista jurygruppen som är Skåne. Och Lars, du har poäng därifrån också. Där har vi lite skånska röster, ja. Melodi nummer 10, 2 poäng. Nummer 10 får 2 poäng. 2 mörka ögon också. Melodi nummer 6, 4 poäng. Nummer 6 får 4 poäng. Melodi nummer 9, 6 poäng. 9, Mannen i mitt liv med Lotta Anders Engbergs orkester, 6 poäng. Melodi nummer 5, 8 poäng. Nummer 5 får 8 poäng. Det var alltså Sten och Stanleys låt. Melodi nummer 11, 10 poäng. Och 11:an, nu kommer Lasse Stefans på slutet här. Hallå min sol, 10 poäng. Och sist, melodi nummer 7, 12 poäng. Nummer 7 för dina blåa ögons skull. Och det står alltså klart och har gjort ett ganska bra tal, skulle jag nästan vilja säga, att vikingarna än en gång har gått hem med segern för dina blåa ögons skull. Och då är det klart att vi vill se vikingarna på scenen, men också naturligtvis låtskrivarna. Ja, det här var ju
Någonting helt fantastiskt hoppas jag och antar jag att ni nu tycker, ni grabbar här, som jag fick chansen att prata med förut. Jonny Tunqvist och Kai Svenling. Vi ska ge dem en riktigt varm applåd. Och det är klart att jag måste göra en segerintervju här nu för att höra hur det känns att ha vunnit den här tävlingen. Och Jonny, om jag får gå till dig först, som ja, vad har du för kommentar? Det är väl det enda jag kan ställa den frågan först. Ja, det är jättekul det här. Man jobbar ju stenhårt, man skriver låtar, så det är kul att få valuta för det, så att säga. Kan du berätta hur just den här låten gick till när du skrev den? Nej, den gick till på samma sätt som alla andra låtar. Man sitter ner och så har man en idé om ungefär vilken typ av låt man tänker skriva. Va? Om man ska vara en upptempo låt eller om det ska vara en långsam låt. Så här. Och så jobbar man utifrån det. Försöker hitta en bra melodihak och så här. Sen tycker jag det svåra problemet är att få en bra text då, som harmoniserar med melodin. Va? Så då jobbar vi, Kai och jag, intimt ihop då, hela tiden med både melodi och text. Ja, Kai, vad säger du? Vad har du för kommentar till det? Ja, jag skulle säga bullseye skulle jag säga, om man är dartspelare, det vill säga mitt i prick. Ja, ja, verkligen. Och varför valde ni att skicka det här låten just till Vikingarna? Ja, det var som Jonny sa tidigare, vi tyckte det här var en låt som passade någon. Ja, det har ju visat sig här också. Ja, ni vet vad som vankas här strax, va? Vet ni det förresten? Nej, vad? Vet inte det att låtskrivarna här kommer att få någonting? Ja, men vad? Vad, det vet han inte. Det var ju roligt om detta ska bli en överraskning för er pojkar. Vad ni inte vet. Jo, här kommer nu Hänt i veckans chefredaktör Bengt Gustafsson med både diplom och nämligen en check på 10 000 kronor, mina herrar. Ja, har du skrivit på den också nu så att den gäller här, Bengt? Ja, 10 000 kronor är väl inte så illa. Jag frågade Paul Salin förra gången vad han använde sina pengar till. Han höll på med dator och skulle köpa någonting i den vägen. Vad blir det för er? Ja, jag skulle nog vilja skaffa en printer till min dator. Ja, har du? Jag ser, vi börjar väl kanske ikväll och tullar lite grann på dem. Aj, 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 aj. I så fall så hoppas jag får vara med på ett hörn. Ja, och då så ska vi naturligtvis få höra den här vinnarmelodin en gång till. Och har du ett diplom till här, Bengt? Till Christer Sjögren ska få det. Ja, men... Han får inga pengar. Han får inga pengar, men han får diplom i alla fall. Ja, vi ska väl passa på att gratulera också hela gänget. Nu är det... Ja, vilken gång i ordningen är det? Ja, det är faktiskt fjärde gången. Ni är oslagbara. Nej, det tror jag inte. Men vi fick en bra låt till i år genom de här herrarna. De har faktiskt skrivit en låt förut till oss som heter Sångarna får vingar. Så att vi hörde att de var på gång och så fick vi den här låten, tyckte om den. Och, ja, fyra gånger. Jag trodde aldrig att det skulle gå en fjärde gång, men det är ju alltid kul. Vi säger grattis till er i hela gänget också. Och får höra låten en gång till naturligtvis. För dina blåa ögons skull. Varsågod Vikingarna och grattis en gång Kai Svenling och Jonny Tunqvist som har vunnit den här tävlingen. Jag ska vända alla vägar för att se var de tar slut. Jag ska pröva mina vingar från ett berg och sväva ut. Jag ska plocka strandens stenar och förvandla dem till guld. Genom eld och genom vatten för dina blåa ögons skull. Följ med dit vindarna bär. Säg att du håller mig kär. Du ska vila som en fågel i min hand.
följ med till vägarnas slut, där varje flod rinner ut. Låt oss gå där inga andra gått förut. Jag ska fånga alla drömmar för att skänka dem till dig. Jag vill lyssna till ditt hjärta när du ligger tryggt mot mig. Jag ska ge dig kärlekstecken, ge dig silver, ge dig guld, genom eld och genom vatten, för dina blåa ögons skull. Följ med ditt vindarna bär, säg att du håller mig kär. Du ska vila som en fågel i min hand. Följ med till vägarnas slut, där varje flod rinner ut. Låt oss gå där inga andra gått förut. Lasse! Strandens stenar och förvandla dem till guld, genom eld och genom vatten, för dina blåa ögons skull. Genom eld och genom vatten, för dina blåa ögons skull. Tusen tack. Vandra alla vägar för att se var de tar slut. Jag ska pröva mina vingar från ett berg och sväva ut.